Är ni redo? D-ranka grabbar. Skicka om natten om katten. Ja, oh, Nils är adopterad. Vi fuckar henne varje dag med stenar som vi slänger. Och att ha CS på svenska gör det ännu mer adopterad. Train och jag suger Sias kul. Vad fan? Okay. Men vad fan? Accepta då. Fan, jag går då. Jag går då. Nej! Men nej! Alltså, jag menar att jag går A sen. Ja, oh, just det. Hey, ja, men för fan! Jag är oskuld! Nej, sådär ja. Så ja. Är du också en virgin? Nej, men jag hörde att Osama skulle slå Gunnar. Varför vill Osama slå Gunnar? Bara Obama. Gunnar var en idrottslärare. Har jag skämtat att han heter Gunnar? Men varför joinar han inte? Vänta, vad joinar han? Jag jävla H-knapp funkar inte. Min H-knapp har slutat funka. Jag bönorna. Fick en ballerina. I am on my way. Ali Bumbai. Ja, det är så att vi har en kille som blivit förskjuten i buken. Aha, Gucci gang bara går in och drive-byar. Drive-by, bomb, bomb. Du avlöser spänn tillbaka, så har ni skjutit tillbaka. Bap, bap, bap. Gangster barnlän, livet är stress. Åh, men vi måste ta Fredriks bild och ge så fint. Ja. Blodet rinner, grabbar försvinner. Han kickar hela världen. Nej! Han gör lite vad. Hur i helvete? Han är karl. Ja, du duschar ju, skulle hänga dig. Vet du vad? Jag köper ett defuse kit, jag är savage. De fejkar det som mina orgasms. Sådär, ja! Jag blir beskjuten! Backa, backa! Åh! Oh! Åh! Oh! Spela smart nu. Fika inte. Vad ska jag göra? Det är ändå sista rundan. Det är han som ska fläta, du. Håll käften, låt han lyssna! Nej, nu bara gömmer jag mig. Jag går till mitt gömställe nu. Jag är död. Eller inte. Nej, för fan!